one of the most important things, to hit the ball as higher as possible. Yes. And you have to try to completely stretch your arm, okay? And if you want to play the kick, you have to stretch your arm, but you have to lead the ball a little bit on your left. If you get the ball on your right, it's very difficult to move the racket like that. But if you have the ball on your left, then your arm and your racket has to pass from the left to the right, and then you're gonna give this spin to the ball. You have to try to switch your back. Okay, so you have to try to make a little bit like that, okay? Because then you're gonna use the power of your hand to give the spin and the power of your body, okay? Your balance, you're gonna make like this, and then you can use your hand and your body. If you want to play 3 meters, you can play as higher as possible. You can give a very good spin to the ball. Mm. But if you don't play the ball on the right way, the ball is not going to go out. So the direction that you want is... När du inte väljer att spela din smash, ja. Till exempel du har faken eller du går mot kick mot galler. Vad får dig att välja något annat fast du kanske står i position? Nej, men i och med att min så att säga kicksmash är kanske mitt signum och jag gör mest poäng. Men för att göra mer poäng, det är ju för att bygga upp osäkerhet i deras tänk att kommer den hård eller kommer den lös? Och på så sätt får man mer utdelning på den variation man gör ju. Ja. Så du investerar i att spela ett par lösa för att de inte ska veta var de ska stå i banan riktigt. Så att exakt. De inte vågar ta löpet fullt ut framåt. Exakt, för gör man två lösa så kanske de står bak i banan på en tredje gång. Och det är då jag laddar för kung och fosterman. Just det. Tekniken i kicken mot galla, det är egentligen att man förbereder sig precis som man tänker att man ska försöka kicksmasha. Så jag lägger upp racket här bak i ungefär 90 grader. Och är man lite osäker så kan man lägga ner racket här bakom sig också. Och starta med racket här bak. För att sen träffa bollen så högt upp jag bara kan ovanför kroppen. Och nästan tänka att man ska försöka borsta till bollen här uppe. Så det är liksom min hand som kommer under bollen, träffa på toppen och sen borsta förbi bollen. Och det är det som ger bollen den spinnen eller överskruven som gör att den dimper ner mot motståndarens kant. Och en viktig detalj är för att hitta just vinkeln på bollen in mot sidväg, det som ni såg här, att man vänder upp så att nästan visar ryggen mot motståndaren. Och vi behöver göra det lite mer än om vi bara ska smasha hårt och rakt till exempel. Och det är ofta där det felar, att vi inte får tillräckligt mycket vinkel så att vi träffar bakväg istället med den här lösa. Och då får det inte alls samma effekt. Hur mycket spelar typen av bana in i hur du väljer och hur mycket du väljer att använda din smash? Det spelar ju väldigt mycket in. Till exempel på VPT-kval i Spanien så kan man ju inte springa ut. Nej. Och det gör ju att jag kommer ju gå för kicken långt många gånger fler än vad jag hade kanske gjort i någon annan hall där man får springa ut. Just det. Så det spelar ju roll. Och så är det en snabb bana, då kanske man går mer för en snabb smash på fötterna. Ja. Istället för att gå för den här kicken. Så det spelar ingen roll, det spelar roll vilken hall och bana det är. Ja, men det är ju lite A och O. Ser inte jag
i den sekunden jag bestämmer mig för slaget, då kommer jag ju gå för mitt egna val. Men säger då min partner att men båda är långt fram, då kanske inte det är helt optimalt för mig att gå för kung och fosterland på kraft då, utan då kanske det är mer att om de är halvt eller tight fram så kör jag på deras fötter eller fejken i mitten. Ja. Säger jag däremot min partner att de är långt bak, då är det en annan fem, då kommer jag ju såklart gå mer på kraft. Om jag nu är din co-driver som forehandspelare, när lobben hänger i luften, vad vill du höra från mig om motståndarna? Ja, men då vill jag höra var de står, ungefär. Så om de båda är fram, ska jag säga båda? Ja, båda fram, båda tight, båda halvt. Båda kommer. Eller om en är halvt, då säger du höger fram, vänster fram och så vidare. Ja. Så att man har klar på vem som är framme. Och om du får höra vänster bak så kanske det bara kommer en extremt hård flack smatt mot den personen. Ja, exakt. Yes. Ladda med benen också, utan inte bara med armen, utan att det är ändå synkad acceleration du får till det här träffmomentet. Ja. Så att inte man använder bara armen, utan man använder också både benen, magen och på det sista momentet armen.